sparkar igång matchen. Och check rätt upp i luften. Björklund vinner tillbaka bollen. Rodic och här Johansson! Och det är 1-0 Hammarby! Efter bara 3,5 minut så gör Bayern ledningsmålet i Stockholmsderbyt. Ja, en riktig drömöppning för Hammarby som verkligen... Hon ser väldigt mycket mer. Oj, fin pass. Den är inte dum. Framåt Rodic. Finner han den där? Ja, Rodic kommer på avslut till och med. Räddningen från Bråtveit. Där var ju Bojanic. Ja, den är bra. Den är riktigt farlig för Hammarby. Bojanic. Ludvigsson, fin skarv mot Andersen som smyger med. Och här kommer Ludvigsson. Gustav Ludvigsson! Räddningen från Bråtveit är avgörande för Djurgården i den situationen. Hackar lite för Djurgården att de inte kommer igång. Och den där läser Ludvigsson för ett friläge. Ludvigsson! Ny stor räddning av Bråtveit. Här lägger Djurgården. Kalle Holmberg. Kalle Holmberg lägger ut för Vittry. Blasevic med räddningen och Hammarby tar hand om returen. Djurgårdens bästa möjlighet i matchen. Banda vänder åt fel håll så att säga. Det var fint i första läget men inte så bra i längden. För här kommer Ludvigsson igen och tar med sig Une Larsson. Och det är lysande spelat till Imad Khalili som sätter 2-0 Hammarby efter förarbete Ludvigsson. När han bara river med sig bollen. Bra jobbat! Bra jobbat Darjan! Hurra! Ring vänder avigt och släpper den där bollen på Augustinsson. Ja, en liten föraning av... blir det faktiskt Hammarby-boll av det där till slut ändå, Junior. Ludvigssons vändning. Khalili! Och bollen är kvar där inne och så är det Hammarby-spelare som går omkull. Hammarby-spelarna där också. Och Blasevic missar! Blasevic missar bollen! Och Djurgården reducerar med 17 minuter kvar att spela. Så är derbyt plötsligt en öppnare historia. Ja, titta, två stycken rejäla pjäser runt Blasevic. Bollen in Bråtveit. Hade han koll på den där? Vittry. Matchen är över. Hammarby vinner.